Teddy Falkenek, sponsringschef på ICA. Hur är det att vara här under Parasportgalan 2019? Fantastiskt kul att få vara här och bli inbjuden. Det ska bli väldigt spännande att se de olika nomineringarna och priserna ikväll. Och du ska ju dela ut pris till årets prestation inom Special Olympics. Är du nervös? Ja, alltid lite nervös för sånt, men hoppas att det går bra. Det är ju väldigt väl förberett, så rimligtvis så kommer rätt person få rätt pris i alla fall. Ja, och Special Olympics, det är ju någonting som ni engagerar er lite extra. Hur kommer det sig? Det finns väl fler anledningar, men de två viktigaste så där spontant tänker på, det handlar om allas lika värde. Där just Special Olympics är med och verkligen manifesterar det som handlar om allas lika värde. Och ja, man ska säga, det andra, den är inte att förglömma, det är att alla dessa atleter är verkligen goda förebilder. Både inom Special Olympics och sin grupp, men också utanför den. Liksom en rätt så bred grupp med människor som verkligen är förebilder. Och den här målgruppen år 2021 så får vi hit världens största breddidrottstävling för personer med personer med intellektuella funktionsnedsättningar. Hur ser er roll ut i den satsningen? Det har vi inte bestämt än, men vi hoppas att vi har en aktiv och en viktig del i den år 2021. Ha en fantastisk kväll. Detsamma. Tack.